Att leva vildmarksliv, det drömmer vi väl alla om ibland. Det är ju så mycket man inte behöver ute i skogen, som ja, pengar till exempel. Men då måste man ha fantasi istället så att man kan fixa saker på egen hand. Gratis? Ja, varsågod. Vad kostar den här? Den här Robin Hood-bågen kostar 2300. 2300? Ja. Nej, det räcker nog inte mina pengar. Nej, tacka vet jag skogen. I skogen behöver man inga pengar. I skogen kan man inte köpa några saker, men man kan göra saker. Och en pilbåge, det kan inte vara så svårt att göra. Man behöver bara en lång pinne och ett snöre på. Och långa pinnar, det dräller av i skogen. Kan det här vara något? En gren av gran. Nej, granen var visst alldeles för torr. Nej, jag får leta vidare. Alldeles för stel. Men vad är det här för träd? Tall. Typiskt tall. Den här då? Seg och stark. Perfekt. Men det här är inget träd. Det är en buske. En seg buske. En. Pilbågen ska vara slät och fin. Den ska vara skön att hålla i. Alla kvistarna ska bort. Men hur var det sen då? Ja just det. Pilbågen ska vara tjockare på mitten och lite tunnare i ändarna. Man ska inte ha bråttom när man gör en pilbåge.
äntligen klar. Sen ska det vara en bågsträng. Utan bågsträng så blir det ingen pilbåge. Ett tunt snöre och det ska nog vara ganska spänt. Men hallå, strängen sitter ju inte fast. Men det ska man väl lätt kunna fixa. Jag får skära en skåra här i ändarna så snöret sitter kvar sen. Måste ha en kraftigare bågsträng. Men det ska man väl kunna snöra till. Det är bara att snurra och snurra och snurra. Knepet är att hålla snöret sträckt hela tiden så det inte snurrar ihop sig för tidigt. Det här blir nog en perfekt bågsträng. Undrar just om det finns älgar i skogen. Men det känns som jag har glömt något. Båge, sträng. Nej, det är ju inget mer. Bara älgen kommer så ska jag. Zap! Järnskrot också. Jag glömde ju pilen. Man kan ju inte skjuta utan pilar. Pilar. Det är bra om de är raka. Då är det nog lättare att skjuta rakt. Och de ska inte vara för tunga och inte för lätta heller. Men vassa. Och många behövs nog. Det är kanske bäst att träna innan jag börjar jaga på riktigt. Åh nej, vilken fälla. Aj, ouch. Den här skogen är ju inte klok. Jag sitter fast. Släpp mig ditt trädskrälle. Åh. Vilket träd va? Slet sönder bältet. Thank you.
Ja, det här går ju inte. Jag tappar ju byxorna hela tiden. Får försöka med ett snöre. Otur bara att det inte var lite längre. Men vad är det här? Lappen från affären. Vad står det? Snöre. Snöre av vidjor. En vidja. En tung kvist alltså. Smal och tunn från en liten buske. Vrida och vrida och vrida. Så att vidjan blir mjuk och att barken lossnar. Sen måste den bli ännu mjukare och all bark måste av. Där ja, ganska smidigt. Hoppas nu bara att det går att knyta. Ja, så där ja. Wow, snöre av vidjor. Min fina båge, den fungerar ju perfekt. Gratis var den också. Kostar inte en enda krona. Vildmarksliv. Vilket lyxliv. Jag har ju precis allting. Ingenting behöver jag köpa. Det är bara att göra vad man vill ha. Och det var kul att göra kojan. Bajskräm har jag. Behöver inte vara rädd för vilda djur. Maten, den bara fiskar jag upp. Lagar den själv, över elden. Egentligen skulle man ta och stanna här, i vildmarkslivet, i skogen. Jag tror jag gör det.